C'est d'elle. I'm back. Nu ska vi se. Nu ska vi till Joel här. Reparera skiten efter ordning. Dags att dra ifrån. Ja, nu börjar vi när vi kom ifrån, va? Tror jag. Eller? Tyckte jag hörde den jävla klicker. Ja, jag säger så här att den här gör vi i ordning, känner jag. Det målet har vi alltid bra att ha. Det målet har vi alltid bra att ha, det läste vi oss. Laddar vi om den där jäveln med. Fullt skott i magasinet med, ja. Bra. Ja, det är vi fan med, eller? Oh, shit. Oh, snyggt! Oh, jävlar vad snyggt det var. Oh. What are we doing here? Who gives a fuck about that old man and a little girl? Yeah, the sooner we find them, the sooner we get out of here. Make sure this area is clear. I'll search out here. Go check around back. Helvete, shit just got serious. Hoppar han ner eller? Där har vi en. Vart har vi en annan? Där har vi, okej. Okay. Jag är nära att synas där, tror jag. Den där kommer där. Går dit åt kuken. Fitta! Jag failade totalt, gjorde jag. Vad skjuter du en liten flicka för, din dumma jävla fitta? Jävla snyggt HS jag la. Jävla vad brutalt det där var. Där du. Åh! Helvete. All right. I'm coming to get you, Joel. Jag skötte inte det där så jävla snyggt, gjorde jag inte, men jag klarade av det i alla fall. Så har vi fullt skott igen. I'm gonna get to him, stitch him up, and then I'm gonna get the hell out of here. Pilbågen använder vi aldrig. Hon har alltså haft träning med den här innan, du vet hur det är. När man spelade The Last of Us originalt så använde hon pilbåget av där. Jag ska. Men jag kan göra det här, eller? Ja, jag måste vänta till jag kör den där. Bomben skjuter ut spikar. Den är ju skitnice. Which way? Det var en fiende bakom mig. Någon som har dött här inne. Inspelning, det måste vi kolla. Sutures on my goddamn stump ripped open.
I'm bleeding to death, and I can't sew it back up. Not with one arm. I can't make the fucking knot. Ja, jag måste säga att det är en jävligt tragisk död alltså. Hemskt att sitta i en jävla lufttrumma och bara dö, fy fan. Ja, vi ska locka clickers på dem. Det här är Colton, ska vi se. Jävlar, de dör. De fick dem relativt enkelt. Nu ska jag överleva den här skiten också, bara det. Nej, jag vågar inte skjuta. Jag är för rädd för att sätta fel skott. De andra är klickar så de hör inte, de hör bara så det är lugnt. Då kan det vara bra att använda molotoven kanske. Snart utifall. Perfekt. Jag tror pilen gick paj, va? Det gjorde han inte bra. Det kan nämligen göra där man träffar på hårda ställen på skelettet, tror jag. Tror att pilen kan gå paj då, om jag minns rätt. Så still. Fitta. Kpillenpaj. Jordan, kuken. Jag ska dra förbi den här bara. So close. I need a way around. Där, jag ser det. Upp här. Okay. Boom! Vi har lite bra grejer här också vi kan använda. Jag tar det lugnt här nu. Jag är så koncentrerad på att jag säger mycket. Vad var det? Hey, what'd you guys find outside? Infected. How do we know they're even here? Då backar jag. They're here. They're already dead.
And I want to see the fucking bodies. Shit, you got reflow. Det här är ett älskat spel. När det är AI mot AI. Nu vart det jävligt ivrigt. Och jävlar vad de skjuter. Bra, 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 bra. Jag missade, herregud. Precis så flyttade de på sig. Jag behövde egentligen inte göra det. Kuk de dyngband. Jag trodde faktiskt... De skulle ta dem fäktet från sköts förbannat. Lubben iväg. Ja, de fick fan, de sköt en pilen för det. Jag blev idiot igen. Oh, ja. Ja, skitsamma. Gjort det gjort. Vad ska jag göra? De bryr sig inte om lampor, gör de inte nämligen. Så det är lugnt. Lampan kan jag på. Bort här från mig, din jävel. Bra, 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 bra. Jag ska upp där. Nice, gick bra det där. Slösa bort en pilbåge dock, men... Hur långt jag har kört nu får man ju undra. Tror jag får vara slut på den här delen. Jag tror jag har kört jävligt länge, eller? Jag glömmer bort tiden, för det är så jävla... Nice. Ja, nu räcker det. Vi ses nästa del. Hej.